Viktor Stjernborg, först och främst grattis till första SHL-målet och tvåårskontrakt. Tack så mycket. Vi börjar med att backa bandet till den 19 november när det blev SHL-debut för din del. Vad kommer du ihåg från den? Jag kommer ihåg att vi var i Brynäs borta. Vi lyckades ta hem segern där och det var en stor dag. Det är en dag jag sen kommer att glömma. Sedan dess har du fått ett ökat förtroende och 7 januari tog du dig förbi 100 spelade minuter i SHL hockey. Vad säger du om det förtroendet som du fått på den här nivån? Ja, men det är jättekul att få det här förtroendet. Det är väl någonstans ett kvitto på att det jag gjort hittills är bra. Jag tycker det är skitroligt att spela här uppe, men nu är det bara att fortsätta köra. Mer än 100 minuters speltid innebär rookie-kontrakt och igår gick klubben ut med att du stannar kommande 2 säsonger. Grattis! Tack! Hur roligt känns det att ha skrivit kontrakt endast 17 år gammal? Ja, men det var grymt kul. Det har väl alltid varit en dröm att få skriva kontrakt när man är så pass ung. Så att, ja, men det var verkligen en dröm som gick i uppfyllelse. Och i lördags gjorde du dessutom ditt första SHL-mål. Beskriv känslan. Ja, det var ett riktigt grymt ögonblick. Det är väl ett sådant jag aldrig kommer att glömma. Men jag kommer väl ihåg att när jag väl såg att den hade gått in så var det en skön känsla genom hela kroppen. Och sen efter några sekunder så kom glädjen också. Och ikväll väntar hemmamatch mot ett offensivt Örebro. Vad blir viktigt då för att ni ska ta poäng? Vi ska bara fortsätta spela som vi har gjort de senaste matcherna. Tack så jättemycket Viktor och lycka till ikväll. Tack själv.